Tjena Marcus Nyman och välkomna till ett nytt avsnitt av Planet Centauri, tror jag det är. Vad hette? Ja. Okej, så sen sist så har vi tagit och byggt ut det här grödstället här uppe ganska mycket. Jag tar och kollar kartan istället. Åt helvete högt är det, och sen blir det bredare och sen är det nöje. Så vi har producerat så jävla mycket av olika vad blir det? Tomat och vete. Ja. Och korn. Ja. Och korn, ja. Men för att kunna göra såna här spaghetti, helt enkelt. Så vi har 76 stycken såna ungefär var. Och de ger 70 HP, vilket är skitbra. Vi har 76 stycken av dem, så vi borde kunna fylla vårt HP typ, ja, jag vet inte fan, typ nästan 15 gånger om. Ja, det är bra. Så det är skitbra. Men vi har också den här grejen. Så jag tänkte ta och testa den här. Om vi tar och lägger in min snubbe i den här där i. Och sen tar vi en sån soul gem som vi behöver. Ligger den här någonstans? Där ligger den. Transformation seal. Och sen, okej, vi testar då. Seal. What? Vad fan händer? Går det? Ja, men han hamnar på andra sidan. Men vad? Blev jag en sån snubbe nu? Nej? Nightcrawler? Ja, han ligger där i nu, men... Åh, han hamnar i den! Okej! Okay! Vänta. Jag måste se om jag kan göra någonting med den här nu. Så den... Jag tog ut han ur kristallen. Ja. Nu är han i den här stället. Åh! Jag är en sån snubbe nu! Den gröna? Ja. What? Det är jag! Guys! Det är jag! Hör mig inte! Men hur blir jag vanlig snubbe igen? Alltså... Så jag kan bara... Hur som helst blir jag då. Men jag hade också gillat varit en sån. Ja, men här, Toffe. Kolla i trailådan. I trailådan ligger en grej så du kan förvandla dig till ett monster. Åh, är det spaghetti? Ja. Marcus. Ja? Det här svärdet jag har i inventoriet. Ja? Lägg in det där som jag la i trailådan. Det. I den där. Jag säger ju att det bor en jävla Phoenix. I den. Holy shit! Jag vill kolla på den, va? Det bor en Phoenix i den här. Ja, det bor en Phoenix i mitt svärd. Jag fattar inte heller hur, vilket, men den gör det. Vilket jävla svärd, by the way. Ja, jag vet. Okej, okay, men vårt mål idag är ju att bara power surgea igenom hela jävla kartan och försöka rädda så många snubbar som möjligt och kanske till och med ta oss an någon boss från det första templet, kanske. Mm. Jag har spaghetti i min ficka. Det har jag lärt också. Fan vad gött att de är det. Ja. Fan bra. Okej, vi kör höger först. Här ja. Jävlar. Åh, här är det snubbar som hänger. Wow. Oh shit. Jävlar, blodigt och skit här. Alltså huvud av. Här är de ju. Torture chandelier. Här är ju. Åh, det här. Åh, jävlar. Stackars satan alltså. Ja, och de var bara snälla. Det var hela grejen med det. Vart är de som lever då? Jag vet inte. Åh, oh, här nere var det en butcher. Wow, jag har tre! Ah! Upp med pilbågarna för fan. Bara 7 peppra. Där är en som lever. Ja. Jag hoppas att du ser det här nu, kompis. Så att du kan se upp till oss sen. Alla de här torture devices, såna här, kan vi liksom... Jag öppnar en kista här förresten. Ja, här är han, hej. Där har vi en. Gött, nu fick jag det uppdrag, va, eller? Nej, vi måste se 3 stycken. Ja, kanske. Kan vi... ja, vi kan ta de här torture devices, vi kan ha dem hemma. Typ i sovrummet eller någonting. Ja, oh, vad trevligt. Så här tortyrbänkar och grejer. Här, till ställe! Oh! Vi går in och tar oss. Eller ska vi gräva oss in under bra? Det går ju. Sneaky. Åh, där är de. Butchern. Oh shit. Jag hjälper dig också, butcher. Oh shit. Han dog. Wow, det är 2 stycken här. En på varje sida. En på varje sida? Ja, jag hade en på varje sida. Nej, de är borta. De är borta. Okej, då räddar vi den här snubben.
Så är det då. Genom väggen. Byggtekniken är helt off nu bara. Här är det. Åh. Oh. Ja, jag blev intvingad. Okej. Okay. Okej, okay, ja. Yeah. Vi tar den här då. Ja, ah, den är den. Tar vi den? Åh, spagetten är awesome. Är den? Jaha. Det här stället var den taget, för dig. Åh, här. Ja, här är stället. Det här ser helt galet ut. Det finns flera olika kister, det betyder att det här är en battle. Oh my god, ni kanske är lite intresserade av det här svärdet dock. Vad är det för svärd? Ett Venom. Allting slocknar ju nu. Japp. Okej, okay, då kör vi. Jävlar, vi har varit utkastade på en gång. Carnage. Oh. Nej, vad fan är detta? Nej, det är en sån här igen. Åh, man ska ta vissa ordningar. Damn. Det är någonting, alltså någonting vi ska göra. Jag kan inte lista ut vad det är. Ja, men, vi provar då. Ta bara gröna. Den här bara gröna. Första. Bara gröna? Nej, så är det inte. Jag tänkte vi skulle prova på något. Är det bara att ta allihop eller? Det verkar vara bara att ta vita. Bara vita? Ja. Nej. För den här tog jag och då var det fine. Kolla, den är fine. Ja, fast alla slår ju på varsin liksom. Okej, okay, ingen slår på någon. Ja. Bara hoppa. Håll i runa. Ja, det lägger ju inte ner sig. Problemet är att det är alla exakt samtidigt. Nej. Det la ner sig nu. Eller vi kanske bara får använda pilbågar. Ja, jag kan dö då. Pilbågar på bra. Fast gjorde du verkligen det? Var det verkligen pilbågarna? Ja, nu fick vi en kista. Vi fick lite iron bars och skit. Oh, eller är det så att vi bara ska köra alla vågorna? Det kanske var 10 vågor. Vi ska bara döda allt vi kan. Ja, fast de försvann ju innan vi hann röra någonting. Det var det som är grejen. Men då är vi klara här. Här är vi. Ser ut att vara till fängelsehåla. Ja, vi gräver så här. Och det är en till sån här. Oh, butchers. Okej, okay, det är på tid. Då är det bättre att ha svärd. Aj. Oj, jag doppade. Ja, vänta, jag hade bara teleporterat er. Ja. Ja, fort. Alltså, de har så jävla hårda jävla skitgrejer. Alltså. Aj. Alltså, healing potion är fan bra. Ja. Åh, kom igen. Ja, vi fick näst bästa i alla fall. Eller var det den bästa? Du kan få kolla den, Marcus. Jag kan inte för att någon annan kollar den. Ja, men Okej. Ja, det är öppet. Reveal kistor i skugga, den är bra. Ja, den har vi, ja. Och Transmoration Seal V2. SP. Ja, inget av det här är jättebra för mig, men någon får gärna ta. Jag vill förresten prova att kasta en granat, så jag gör det. Wow! Jävlar vilken liksom pump det var i den. Ja. Vänta, det där var alldeles en liten granat. Okej. Jag kastar ner en stor granat på det här. Du får inte kasta så nära dig. Jävlar. Okej, kom, vi ska vidare hit. En till sån här. Okej. Carnage. Ja, jag kör bara pilbåge nu bara för att. Just det. Det var en sån här nere. Kör bara pilbåge, testa det. Okej. Det här går ju. Ja. Eller? Nej, de här är fortfarande låsta. Alla kister försvann. Ja. Failar vi? Där uppe är någonting till ju. Okej, bara pivå är. Råkade.
svärde. Jag tror att det är något fel på det vi gör. Jag tror också det. Fan vad det är då. Vi fick en kista. Med lite bomber och skit. Ska vi försöka ta det, den bossen i mitten igen? Under vårt hus. Ah, lila. Ja. Ja. Ja, ja. Lätt. Jag tror att det går snabbare att bara teleportera upp till ytan. Och så hänger ni bara med mig. Vi har fan grymma svär nu alltså, så att det här borde inte vara någon match känns typ. Och vi försöker bara springa förbi allting tills vi kommer till bossen. Okej? Okay? Var det här pepptaket? Det här var pepptaket. Ni är bra och grejer. Nu drar vi. Let's go! Let's go! Ja, oh, shit, det är en snubbe. Jag vågar inte gå hem. Vad skit i direkt. Ja, just det. Du kan ju fan dasha fram. Dash! Oj, ja. Dash är inte så klara det. Åh, oh, shit. Jag kunde inte dasha. Oh. Här är bara dasha. Oh, shit. Inte i taggarna kanske. Oh, det gjorde jag. Fan vad vi tar skala här. Det är bara att äta en liten god paj. Ja, det är fan god. Spagetti. Glöm inte att äta spagetti. Ja, jag äter spagetti varenda dag varje minut. Spagetti med spagetti. Ja, spagetti. Det är spagettin alltså. Den är så jävla god. Ja, den är så jävla god. Carbonara. Okej, det är för mycket spöken. Vi måste ta ut dem. Spöken, vadå? Ja, de här. Du vet. Ja, ah, de här. Jag såg bara skelett, ja. Vi ska gå den här vägen. Liksom. Åh, ner. Oh. Dash. Här är bossen. Wow! Shit! Ta den! Oh! Nej, någon är död! Jag dog. Kom hit, fort. Åh, teleport. Ah, jag teleport. Vart är snubben? Han var i mitten. Nej, han är inte kvar. Han dött. Åh, går det inte att göra så? Vad gjorde du? Eller var det bara ett rum med typ en jobbig jävel? Nej, det är fortfarande en bossfight. Det låter ju. För det stod en snubbe i mitten som typ one-shotade mig och Matilda. Men var inte det bossen liksom? Ja, det kan man. Precis. Om vi testar gå in och ut igen. Vi kan inte komma upp här. Wait. Så, jag byggde den. Tankor, ja. Okej, vi drar hit då. Ja. Och så drar vi upp här och så igen tillbaka. Jag antar att det är det den här tillfället. Nu då? Ja, nu är jag tillbaka. Jäklar, händer grejer. Okej, jag är tillbaka. Ja, pilbåge då kanske. Ja, jag kör pilbåge. Han drog direkt. Nej, han är kvar. Jag är kvar. Små grejer. Holy shit. Nu är det som one-shot mig förra gången. Och de one-shotar mig igen. Ja. Ny taktik. Undvik åskmålet. Ja. Men så fort någon dör så tror han att det är över då, eller vad? Nej, så fort någon teleporterar hit tror han att det är över, tror jag. Jag måste bara skapa 1000 pilar. Okej, 1000 pilar här nu. Bokstavligen 1000 pilar. Vi tar det lugnt nu, så ser vi vad som händer. Han var inte ens i närhet, jag skjuter han bara med pilar. Jag var inte i närheten. Men jag är fast här i en oändlig jävla loop med den här jävla hoppgrejen. Är du kvar där borta? Ja, jag var kvar. Jag håller på att döda han själv nu, Ed. Okej, jag är här igen. Han försvann. Men han är försvann inte, han är här. Någon dog. Jag blev one-shotad. Fan, så fort någon rör sig försvinner han. Okej, man måste verkligen akta sig för de där jävla strålarna. Okej, är ni redo denna gången? Okej, den här gången är jag faktiskt på riktigt redo. Gött, då kör vi. Han är här! Är du förvånad? Ja. Blixt! Han skjuter så mycket pilen kan jag. Okej, nu är hans nästa fas. Blixt! Åh, nej! Nej!
ser det svårare ut på eran skärm? För på min, alltså, för mig är det jättelätt att undvika honom. Nej, det ser lika ja, svårt nej. Ut på våran skärm. Kan jag bara berätta. Det är bara vi som är lite dåliga. Ni är bara dåliga på det. Jag tror det. Fan, alltså. Nej, men alltså, jag känner att jag hade kunnat klara på sig själv. Ja, men, prova då. Ja, gör det. Du, ja, men, fan, vi kanske är det som är the way to go. Ja, jag testar det. Hej då. Jag tuttar. Men ibland känns det som att den där blixten kommer och sen bara pum så är den i ansiktet. Kent, du, ja, det kanske bara. Är det typ det för er. Jag tänker stå i öppningen och kolla på den. Ja, ja, vi måste inspektera. Jag kan inte se någonting alls. Nej, ja, men du kan kolla på minimappen. Ja, ah, jävlar vad de där var bra på att skjuta då. Wow, nej! Två blixtar rakt igen. Okej, det går inte jag själv. Mm, vem hade rätt? Ja, men när ni dog så var ni tre. Fan, är kvar med det här? Är fan igång? Så om jag dör gör det ingenting. Wow! Ja, oh, men det var ju det som hände förra gången också. Ja, oh, jag dog. Ja, ah, nu deletas allting. Eller så kan jag och Toffe bara stå som teleport till Marcus, eller så? Ja, ja. Det kan man fan utnyttja spelet. Ja, men om han är kvar här så... Alltså, det är fortfarande så här grymma grejer bredvid. Nej, men ignorera dem bara. Skjut på honom. Ja, det blir det. Ska ni säga vad ni sitter och kollar på lite? Ni kan inte se på det. Kan ni det? Eller ja, typ. Om vi kollar på min. Han ligger på snart hälften alltså. Ja, vi kan i alla fall se var du är någonstans. Oh shit. Det här var inte bra. Åh nej. Vad har du gjort? Oh shit, han har lite liv nu. Han dör snart. Nej, inte den där. Inte den där. Ja, kom igen. Oh shit. Jag tar honom. Åh shit, han dör snart. Han dör. Kom igen då! Kom igen då! Tog han? Han dog! Åh, oh, vad fick vi? Ja, vi måste bara döda alla snubbar här alltså. Oj, jag har spaghetti lugnt. Ja, okej. Ja, eller hur? Allting är lugnt med spaghetti. Rädda mig va? Ah, fan, jag tar inte till att rädda mig för helvete. Ja, men flytta på det där. Så, nu. Jag fick lite rune, vet jag. Här, rune level 2, 3, 4 stycken. Nu har vi dödat en boss i alla fall. Ja, det var fan sjukt. I progresso. Eller ja, vi har inte. Jag har fått en shadow orb, har jag. A strange energy emerges from this orb. Men sen vet jag inte om det var så mycket mer. Det var runes och den orb. Men vi har fått pumpor. Mäh. Oh, jag kan equippa en sån här orb. Ah, den skjuter enemies. Åh, oh, den sån jävel alltså. Ja. Men du, frågan är då om jag kan lägga den andra orben där också. Nej. Hur mycket spaghetti har ni kvar? 41. 31. Oj, 22. 22. Mm. Vilken spaghetti äter du? Så jag gott. Alltså, jag fightades mot fasen själv och åt hela tiden under fighten. Och du var inte ens, alltså, knappt där. Och du har ätit mer. Ja, men det var så gott. Du satt med sidelines och åt spaghetti liksom. Ja. Fan. Men frågan är då, ska vi testa att dra ännu längre ner än döden där borta? Oh. Den är intressant. Vi kan fortsätta på din tunnel där och bara fortsätta rakt ner. Så långt vi kan va? Ja. Okej, då kör vi. Dig it. Vad är ett block kvar? Jävlar, det där måste vi ta. Här, kolla. Oh, här är helvetet också. Helvetet precis bredvid. Fan, det är skitbra. Älskar när de är vägg till vägg. Det är så praktiskt. Okej, okay, vi kör.
Oh! Oh! Extermination, säger den här. Så vi ska bara döda allt. Åh, jävlar! Du! Ja, pilbåge är fan nog bra här, du. Nej, vi har tid på oss! Crap! Ja, men allting är dött, eller? Ja, okej. Okay, vi kan öppna nu. Oh! Reveal Malm i skuggor, här finns. Okej. Okay. Traps the soul of a monster. Incarnius necklace. Två stycken så här reveala grej. Skador plus 50% om under 20. Det är ganska bra. Ah, ja, ni kan gå. Okej, okay, okej, okay, nu drar vi vidare. Diggi, diggi, diggi. Ja, just det, måste vi... vi måste så här moonwalka ut härifrån. Ja, ah, just det. Ni är ju såna som... Okej, okay, nu är det lugnt. Helvete vad långt ner det var. Ingen dog, va? Ät jäkla... Ät jättemycket spagett. Okej, okay, vi ska bara ner. Spagett. Men det där är lava ju. Precis bredvid. Ja. Oh. Så det kan vi kanske ha. Shit! Var det lava där nu? Ja. Mm. Ja. Men shit, så vi kan inte komma längre ner. Nej, nej, men det är lava. Oh. Är det världens ände på djupet? Men det finns ju år under. Oh, jag tror så här att man ska fixa en gear som klarar av att vara i lava. Ah, allting under den där gränsen är lava, ja. Mhm. Okej, okay, jag köper den här. Jävla banan. Banana bomb. What? Kolla i den. Är det banana bomb? Ja. Nej. Jo! Jävlar, det är en banana bomb! Jag måste ju testa att kasta med fan. Eller nej, vi borde testa den på Jurassic Park-snubben. Nej! Ja, det klart vi ska. Det finns en nyckel för 3200 spänn här. Okej. Okay. Oh. Okej, okay. Håll mig vid liv. Ja, ta Legendary Power Potion. Och okay, en ovanlig fjäder med fläck. Fri vithet. Ja, det var... Säkert någon ingrediens till vingar. Åh nej, mitt krascha. Nej, spelet krascha. Va, nej, spelet krascha för mig också. Nej, då är vi uppe igen. Så här kommer avsnittet slutas. För vi har bokstavligen 8 minuter kvar av alla hårdiskar just nu. Och klockan är 4 av natten. Så, perfekt avslut. Oh shit, det var så mycket nu. Ja, tack så himla mycket till Toffe och Matilda som varit med. Och till alla som har kollat. Tummen upp om ni vill se mer. Och så här känns det. Ha det så himla bra. Hej då. Hej då. Hej då.